Men om jag ska komma ihåg något, jag gick ju nästan, var nästan så att jag genomförde ett brott. Oj. Det här kom som ett chock. Just nästan. Får höra om när du nästan gjorde ett brott. Jag hade planerat allt. Oj. I minsta detalj. Mm. Jag gick in på Hemköp. Mm. Fan, jag önskar att jag hade förberett någon slags lökig 60-tals musik nu. Och nej, men jag kommer inte ihåg hur gammal jag var, men jag var väldigt liten. Mm. Och det var ju väldigt intressant med sex och allt sånt där. Mm. Och då skulle jag gå in på Hemköp. Och det här var ju innan vi hade såna här, ni vet, apparater. Man blippar ut snus och sådär. Mm. Ja. Mm. Och kondomer. Och jag tänkte att, nej, men fan, jag vill ha kondomer. Jag visste inte vad skulle med dem till. Jag hade inte ens tittat på en tjej vid den tiden. Så jag stod där och tänkte, de hade ju kondomer precis innan kassan, ni vet, på förr. Mm. Och tänkte att jag skulle liksom köpa ett paket tuggummi och bara slippa ner den där i fickan, för jag trodde ju inte att stå i kassan och betala de här. Nej. Och jag stod framför kassan i en och en halv timme. Jag var så nära och ställde mig i kö. Och så gick jag bort igen. Och tänkte säkert, vem är den här idioten som ska... Och sen så kom jag tillbaka igen och gick bort igen. Ja. Och till slut så bara, så tog jag det här paketet med kondomer. Nej. Och så stoppade jag ner det i fickan och la upp tuggummina. Nej. Och så säger hon, var det bra så? Nej, jag ska ha dem här också. Så drog jag fram det paketet och bara, nej, men så betalar jag för dem. Och så gick jag väl hem och lyxade till det lite grann. Ja, lyx. Men det bästa av allt var att min mamma satt i bilen utanför och väntade. Nej. Så hon frågade, vad har du gjort så länge? I en och en halv timme. Ja, och jag sa att jag hade plockat godis och ångrat mig. Så jag ska... Lös godis eller? Så tvungen att sortera upp det igen. Nej, så det blev inget brott. Nej, det blev inte det. Nej. Fantastiskt kul.